fjernes ändå. Har möjligt kortspel på Busanello men skickar in den istället och så kommer målet där. Och vem gör målet om inte Isak Kiese Thelin? Han gör Malmös alla mål. Alla Malmös mål den här säsongen. Ja, tung att komma in där utifrån i full fart. Perfekt lagd hörna. Kenya. Molin. Sanasi. Och så Bäckia precis på det sättet som han gjorde när han spelade i Sirius. Då gjorde han massor av sådana mål. Nu är han den första MFF-spelaren att göra mål den här säsongen som inte heter Isak Kiese Thelin. Stefan Ovechia. 2-0 Malmö FF med 20 minuter kvar mot IFK Norrköping. Men här ser du Tommy när man inte har en riktig högerback. Därför att alla vet ju, du vet ju, alla vet att han kommer vika in där. Och han bara gör det hur enkelt som helst. Det där måste man göra bättre. Komma i perfekt läge för honom vidare. Och så är det Rex. De båda nyinkomna yttrarna. Ali. In på rätt. Ali. Och så simlar han målvakten. Och gör ett mål som är underbart tjusigt. Malmö 3-0. Dribblingskonster, Oskar Jansson. 3-0 MFF. Ja, jättefint spel från början. Får inte riktigt bort den sen. Man vinner tillbaka bollen.